när klockan nu är 8:45 på morgonen. Till dess kaptenens släktskylten med säkerhetsbältet behöver jag sitta kvar fastända. Och när stolsrygg, fotstöd och bord uppfällda har bagagehyllorna stängda. Och låta handbagaget vara kvar på sin plats. Mobiltelefonen kan slås på när skylten med säkerhetsbältet har släckts. Rökningen tillåter att först när ni har kommit in i terminalens rökområde. Kapten Solbacken med besättning, hoppas att ni har haft en trevlig flygning med SAS och Star Alliance. Tack för denna gång och på återseende. Ladies and gentlemen, welcome to Copenhagen, where the local time is 15 minutes of 9 a.m. When the captain turns off the seatbelt sign, you may leave your seat. In the meantime, please remain seated with your seatbelt fastened, keep seatbacks, footrests and tables upright, keep storage compartment doors closed and leave cabin baggage in place. Please wait to turn on mobile phones until the seatbelt sign has been turned off. Smoking is not allowed until you have reached designated areas in the terminal. The captain and his crew hope you have enjoyed this SAS and Star Alliance flight. Thank you and we hope to see you.